Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racketcenter Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Tom Allan Kolling, seger här med 7-5. Vad säger du om matchen först om? Jag tycker vi gör det riktigt bra idag. Vi visar att vi vill vinna och vi har rätt fokus på grejerna och peppar på varann på rätt sätt. Och när vi går in 100 i varje närkamp och vi vill verkligen vinna, det tycker jag vi visar. Disciplinerad också, Allan? Ja, men det tycker jag. Vi gör inte lika många misstag den här matchen som vi gjort tidigare kanske. Och jag tror det var ett nyttigt break vi fick där nu med en och en halv vecka och kunde prata ut lite och prata upp oss om vad vi ville med säsongen och kanske hitta tillbaka lite till det spelet vi hade förra säsongen. Linköping spelade lite tuffare och hårdare, men ni gick inte med utan det var ganska kalla och lät dem dra på sig frislag och utvisningar. Ja, men det tycker jag. Vi visste ju om innan matchen att de är fysiskt starka och har många stora spelare som gillar att gå in hårt i närkamperna. Men vi hade sagt det att vi kan stå upp vi också och håller vi fokus på rätt saker så borde det gå vägen. 6 poäng då på 6 matcher här, Tom. Vad säger du om säsongen i stort? Ja, det är väl klart en liten missräkning där ju. Det är ju inget att himla om, men samtidigt tycker jag vi visar idag att vi har räknat med och vi är med i den här serien för att vi är duktiga och... Och det är väl egentligen första provet på det idag, om man ska vara helt ärlig. Att idag möter vi SM-finalisterna 2 år i rad och vi visar att vi kan. Vi visar verkligen att vi vill det här, liksom, så att det känns bra. Ni har varit med länge, har laget här, ni var uppe en gång och ner. Och förra året gick det ju, fick ni lite poäng lite enklare i början då kanske? Ja, men så var det väl. De visste vi kanske inte riktigt vilka Karlstad var på det sättet som de gör nu, utan... Nykomlingar brukar ta många poäng i början av serien och det var väl kanske det vi gjorde förra året och nu i år så har de koll på oss och koll på vilka spelare som de ska ha lite extra koll på. Så det är klart att det andra året är lite tuffare, men förhoppningsvis så kan det vända nu. Är det nu vändningen kommer? Ja, men det tror jag. Vi har pratat om att vi ska vara disciplinerade och gå all in varje match och... Det här lilla uppehållet vi fick här nu, det gav oss energi och vi verkligen fick prata ihop oss om hur vi skulle göra. Och jag tycker vi visar idag att vi försvarar bra och vi är effektiva när vi kontrar, vi får upp bollen fort. Vi visar verkligen att vi vill det här. Ni har ju fyllt på med spelare det här året, skulle man kanske eventuellt ta sig till slutspel här då också där, men ni sitter fortfarande i loket bägge två. Nej, det vet jag väl inte om jag vill säga kanske, men vi har varit med länge och vi vet väl... Jag och Tom vet väl, vi hittar varandra bra på plan och vi försöker spela våra spel så gott som möjligt. Men jag tycker vi är många som gör det väldigt bra och jag tror ju längre det går på säsongen desto bättre blir det. Letar jag hela tiden efter en 3-kriterier också, har väl försökt lite olika varianter. Ja, så är det. Och det kan vara bra det med tycker jag, men nu tycker jag det funkar väldigt bra de två senaste matcherna med Anton där. Men det känns jättebra med Anton och... Och även de andra kedjorna tycker jag ser jättebra ut och det visar vi idag att det är liksom inte bara en kedja som gör det utan alla bidrar och alla vill verkligen det. Framtiden här då, Adam, vad säger du? Ja, match på onsdagen borta mot Falun och jag tycker vi ska försöka bygga vidare på spelet vi hade idag och energin på plan så visst de är duktiga hemma men då tror jag inte det är en omöjlighet. Eller? Vad säger du, Tom? Nej, det är samma som Adam där att vi har inga att förlora. Nu har vi fått vinna våra match här. Vi är obesegrade hemma och så åker vi möta Falun borta. Det känns kul. Vi har inga att förlora och de visst de går bra och vinner stort men något lag måste slå dem också. Längre fram är det ett break i slutet av oktober, i månadsskiftet oktober-november. Det är en viktig period här. Ja, men det är det och det är många tuffa matcher fram dit nu, många förmodade topplag vi möter men jag tycker vi visar idag, vi mötte ju SM-finalisterna och varit i final 2 år i rad och vi kan spela gentemot dem om vi kommer upp i nivån vi vet att vi har så nej, det ska bli väldigt kul, en rolig utmaning.
Ja, Niklas Håvegård, i första segern för säsongen, första trepoängaren för säsongen, skönt. Jävla skönt, och båda klärgände och lättnad. Vad säger du om säsongen så långt då? Ja, det har gått lite mot oss, så att jag tycker att början några matcher vi spelade dåligt, som vi försenade de dåliga resultat, men nu i slutet jag tycker att vi har gjort bra matcher, kanske inte hela 60 minuter, så det har gjort en lite att vi har inte tagit de poäng, att vi har jobbat 40 minuter bra och sånt, och så det, nu har vi bestämt att när det har gått lite mot, att vi vill ha den energi och glädje tillbaka vad vi hade förra året mycket, och idag har vi fått den, att vi har jobbat hela veckan med den energi att och jobba 100% och gör jobbet och bete sig som lag, att det är 20 killar som jobbar varandra och bryr sig varandra, så det är den våran nyckel vad vi har gjort nu i den veckan. Som vanligt Adam och Tom Kolling väldigt viktiga, och då har ju letat tredje länken där, Anton Westlund idag här, och det kanske är rätt. Ja, han spelade där redan med AIK och de gjorde 6 poäng, så den kedja, så det är gammal första kedja från Allsvenskan, så det verkar att de hittar varandra, och sen samtidigt skönt att se att de andra formationerna börjar att producera också framåt. Det var ju spelare som var väldigt duktiga förra året som vi var överraskade över. Tror du att det kan vara tufft för dem att följa upp det i år, och det är en del av sanningen med att ni kanske har haft lite tufft i början? Nej, det tror jag inte. Jag tycker att de alla vem har kommit nya killar, så de har visat sin potential inom i matchen och träningen. Så det är vad vi har saknat lite. Det har varit en energi och en lagkänsla. Att det måste vara oavsett jätteroligt att spela innebandy. Och den glädje har vi saknat lite, och det har gjort att vi har inte tillräckligt mycket energi att vinna matchen. Kevin Björkström kom hit, storstjärna. Han spelar mycket, gör han fortfarande, men han väntar på det där breaket att han ska få göra lite poäng också. Ja, de poängen kommer. Det han hjälper oavsett i varje byte, jättebra laget, och han spelar klok. De poängen kommer. Jag menar att vi har inte värvat Kevin hit att göra 60 poäng. Att om han hjälper laget att vinna, så det är alltid det viktigaste. Det var ju tufft när ni kom in mot nykomlingar här direkt och kanske inte fick de poängerna med. Är det tuffare det här andra året, tror du, än vad det är första? Ni får inte lika enkla poäng. Ja, det var båda och. Att, jag tycker vi själva lagt oss lite i den situationen, att vi kanske trodde att vi är lite bättre än vi är, och när vi möter nykomling så vi hade kanske inte den 100% laddning, och vi vet en själv när vi var förra året nykomlingar, så hur laddad du är på varje match, så jag tror vi gick själva lite på egen fälla, tycker jag, där i början av säsongen helt enkelt. Och sen fick ni jaga efter det lite grann då? Ja, det blir jaga efter på, sen när det blir det, man tappar lite energi när det spelet, man känner att spelet klickar inte helt, och så det. Men samtidigt, om vi hade gjort där också den samma energi och sen samma jobbet, så jag tror vi hade tagit de poäng. Men att vi trodde kanske att mot nykomlingen det räcker att köra en dag på jobbet, och det räcker inte. Hur mycket har du funderat under den här tiden då? För det är naturligtvis att jag har träffat många tränare genom åren, och det är en tuff period när det inte riktigt vill studsa rätt. Ja, det blir jättemycket. Det blir korta nätter, att man sover inte så jättegott efter det. Och absolut, man går hela tiden och vurderar att vad är rätt och vad är fel att göra laget. Men jag har någonstans känt hela tiden att vi måste tro på den. Att vi har kört den 2,5 år, den systemet, så systemet kan inte vara att det har blivit dåligt inne nu under sommaren. Så det är, när vi gör jobbet, så det, vi ser att det funkar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. RKMI, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.